Nej, du kan inte välja lag eller men ja men fixar du det här? Det var jag också. Körde med. Ja, jag körde själv. Hej, Sandra på Sandra. Jag kan inte hosta någon nu. Nu sitter jag och streamar själv. Grabbar har fått tårta, vet du. Byt lag då, alla. Nej, det var inget. Det var bra då. Jo, men det har gått okej. Lite arena vinster och annat. Vad är det här för ny jävla poppa? Jag är inne här. Nej, de två ska gå in. Inte du. Ni två ska gå in, alltså. Det är jävligt bra idag. Segerbollen bara. Man får väl inte ha. Man får inte SMG nu, tror jag inte. Nej! Jag hade ett, han är jättelag. Nej! Nu vinner vi. Nej. Nej, nej, nej. Aj, ja. Vi kan vinna. Jag vet inte fan vad fel det är. Inte jävla. Nej, det är det inte! De är på mig. Han är ett uppe. Båda är låga, om de inte... Nej! Han kom bakifrån! Just när jag ska bygga vägg. Du tar här. Har du inte... Både är jättebra. Jag vet inte, vi ska se hur länge till jag orkar köra. Jag tappar lite humöret när folk kommer in och skriker massa skit. Jag försöker få en banna liksom. Får vi poäng nu igen? Åh nej, vi måste ju vinna nu. Jag har SMG, men jag kommer inte använda den. Jag måste droppa den. Den är på mig. Nej! Nu får du ta Liam, Julien. Vad händer? Nu börjar vi med. Jag kör kuser. Då kommer jag ju dö. Nu tror jag är lämna. Nej! Okej, nu är jag ju sämst. Ja, nu är jag sämst, men... Ett uppe. Hej! Ta fisk! Ja, han stod... Oh, han använde SMG, oh my god. Det är det. Men han sprayer ju inte så. Men alla... jag kommer inte. Ja, men nu ska vi köra och vinna. Okej? Ja, vi ska vinna. Köter raka. Där kan. Nu kan vi vinna. Nu kan vi faktiskt vinna.
det är det bästa. Han pushar dig. Han är uppe. Fast han kommer ändå kunna ta oss. Ta oss nu, då känner jag mig sämst. Jag behöver ladda. Mina vapen! Ja. Nej, det var inte det jag gjorde nu. Alltså, ser jag att han kommer ta båda oss nu. Nej, det var att jag fick din kill. Alla, tjena Bobby, mår du? Han är jättebra. Men det är ju kanske det också. Tjena Erik! Star Citizen, alltså det är ingenting för mig att missa, alltså. Jag vet vad det är. Nej! Inte just nu, Exterius. Ja, nu. Ja. Kolla, han tog båda. Tjena Skuttes. Det här är dåligt, det kan jag inte vara. Vi måste vinna nu. Jag spelade med några random tittare och de började skrika en ordet och grejer, så att nu kör jag bara med tittare jag känner igen. Känner du igen mig? Hjälp! Nia. Ja. Riktigt mys. Alltså, jag är ju jättedålig. Du har ett uppe, exakt ett. Nu går jag för pickaxe. Nej, vi måste vinna! Nej! Det går okej, så kul att jag spelar mot lite tittare bara. Jag gör inte det där, fan länge. Nej, jag är det. Eller så är det bara att de typ där världens bästa. Pemmix, fyller du år idag? De kan liksom vinna, de kan vinna World Cup mot Bug och alla. Ja, de kan ju det. Ingen är inte så bra, men han är ju bättre än oss. Kelser och då skulle jag enkelt ta Ninja och Mongral och Buga. De skulle nog kunna ta alla, alltså. Alla. Åh! Det är Kelster! Mongral. Ja, Mongral. De skulle tagit Mongral. Nej, Kelster är ju lika bra som ni. Ja. Det ska ju gå jättebra. När vi ser den sämsta. Nej. Resten finns oss. Men jag fick i alla fall jag fick ju Kelster, så I'm happy. Det är inte ofta. Nice, jag har addat dig för mix. Åh, taggan! Kommer. 86! Eller 88. Kicka! Ja! De leder. Vi går inte hem. Hemma med sambor båda barnen. Jävla jobbigt, Skuttes. Shit. Har ni fått några super? Har ni fått några supersymptom eller? Ja, men ni kan köra som ni vill, alltså. Oh shit. Ja, Kevin, jag har min nösunga. Thank you.
Ja, över 40 feber. Alltså, när jag har 40 feber, då är jag helt död. Vi kommer att bygga en glömmen. Nej! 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 Nej. Hallå, vi måste vinna. Ja, det är nice. Ja, du körde det på det när jag hade bytt den. Jag hade kollat på nästan. Jag har kollat på jättemånga. Jag har kollat på nästan alla. Nej, inte alla. Men jag har kollat jättemånga dina videos. Nej. Det är jag inte. Nej, nej, nej. Det är mycket. Nej, nu måste vi köra topp! Hur kunde man ta upp på det med så det? Vi måste vinna sist nu. Vi kommer ju förlora, men okej. Ingen chans. Ja, där får du just nu alltså. Kör bara sniper längre. Nej, de ska bara köra sniper. Då vinner vi. Nej, för de är ju fortfarande många. Är han första? Han är inte sniper. Nu vi kör upp en samma sniper. Okej, okay, vi tack, tack. Det var jättesnällt. Tack, tack för att du nästan dödade mig. Bara nu kommer Kaus. Kauster och Mongrol, nej, Mongrol och Buga på oss. That's not so roligt. Aj, yeah. Vet du varför han gör så? Det är att han menar att det är dåliga. Nej. Mm. För att jag vill få en bra kill. En fråga, är det bara Fortnite som gäller? Det är främst Fortnite skuttes. Vi kör lite blandat ibland, men... Alltså, varför ger du han idéer nu? Nu kan han bara gå där och bara... Nu kan vi nu köra med dig. Eller? Han kanske har så här hacks på. Det är därför han är så bra. Han har hacks på. Damn. Vad fan är det du? Nej, jag är du ovanför mig? Jag är inte fortsatt på. Nice. Det är främst Fortnite. Men vi kör lite blandat ibland. Tanken är att testa lite GTA-RPG framöver när jag har fått tummen ur och fått ur mina grejer så jag kan fixa mitt gamingrum. Jag har ny mic och massa grejer som jag ska koppla in som har legat ett tag. Det här vinner jag, om jag inte är sämst. Åh. Fuskare, jag kommer kolla inte på streamen för jag vill inte. Ja, men vi fick ju två. Bra spelat allihopa. Ja, det är samma.